Men jag läggde den där. Jag tog bälten och spilte och snurrade. Sen kom den. Bra. Och det ska bli mycket lättare. Pappa. Vi lägger den. Jättebra. Nej! Bir eli de orada. Çık, çık yine. Yavaş yavaş çık oradan. Hüseyin. Ellerimle çıkardı onun elini karnından. Elini çıkardı oradan birinci. Aysa o elini çıkardı oradan. Sitt, sitter du bekvämt eller? Kom igen. Den nästan som... Han har inte låst armen. Du måste trycka bort armen, Hussein. Ja, armen, Hussein. Armen. Ja, çıkart du kolunu oradan. Släpp armen, Hussein. Varför är det som jag tror att jag har gjort för mig? Ja, det är ju lite det. Därför måste jag inte gå. Släppa. Stopp. Stopp. Tack. Bra, bra, bra. Oh, kom igen. Pass, pass. Inte på ansiktet, inte ansiktet. Få ner honom. Clinch, clinch, clinch. Clincha ner honom. Bra. Stopp. Stjärnor där. Bra jobbat.